Ja, Josef, du gjorde allsvensk debut senast mot Mjällby. Berätta om, och idag fick du hoppa in i 26 minuten. Berätta om den senaste fotbollsveckan för din del. Ja, den har känts bra. Det känns som att man har tagit ett steg närmare sina mål. Och det är bara synd att vi har förlorat de matcherna jag har varit med mig. Men det har känts bra för mig. Och det känns som att jag utvecklas varje träning. Och det har känts bra. Du kom ju in i ett väldigt svårt läge idag. Ni låg under med 0-1 redan när du fick hoppa in. Berätta om dina tankar. Vad fick du för instruktioner från Sixten? Ja, Sixten sa bara att jag skulle gå in och köra och hålla bredden och göra det jag är bra på och påverka. Det gick helt okej, men vi förlorade. Och det blir dåligt när man förlorar. För den breda fotbollsmassan som inte riktigt känner igen dig, vad är du för typ av fotbollsspelare? Jag är en utmanare. Jag älskar att utmana. Jag är en tekniker. Men ja, det är vad jag är. Är det någon förebild du brås på sådär som du har som hemma på pojkrummet eller något liknande? Någon stor plansch? Det är Ricardo Kaká. Jag gillar hans driv med bollen. Sen så älskar jag att se på Messi. Det är en förebild. Nu har ni 3 raka förluster. Hur ska vi göra för att vända på den här trenden? Jobba ännu hårdare på träningarna och börja spela. Göra det vi är bra på. Det är när vi rullar boll och pressar högt upp i banan och vinner boll. Och vi måste få in det bättre och kanske inte tappa så boll så mycket. Vad ger du oss för segerchanser i Borås? Jag tror vi kommer komma tillbaka med en revanschsugen inställning och jag tror vi tar dem. Alltså, vi har 3 förluster som du säger och vi behöver en vinst nu. Så det är inget som tyder på att vi förlorar där. Vi kommer bara gå in och köra och det är där vi ska göra.